Och om det är så att Sverige ansöker om ett medlemskap i NATO så kan Sverige räkna med att få skydd från NATO-länder under den tid som ansökan behandlas. Det här menar idag försvarsminister Peter Hultqvist. Ja, i en intervju med SVT så säger han att skyddet bland annat skulle kunna vara i form av flottbesök och övningsverksamhet. Vårsolen skiner över Frihamnen i Stockholm och över NATOs nederländska flaggskepp på tillfälligt besök i helgen med andra örlogsfartyg. Så här kan skyddet för Sverige se ut om vi ansöker om medlemskap i NATO. Det menar idag försvarsminister Peter Hultqvist i en intervju med SVT. Om vi ska gå in i NATO så är det väldigt viktigt att det sker någon form av försäkringar från länder inom NATO om att man är beredd att försvara Sverige och Finland på ett eller annat sätt. Det praktiska uttrycket kan vara närvaro med flygstridskrafter i området. Det kan vara närvaro med marina enheter med också rätt så kraftig eldkraft i området. Det kan vara trupper som deltar i olika typer av övningsverksamhet. Enligt försvarsministern kan man vid en ansökan räkna med skydd från NATO-länder tills ett eventuellt medlemskap är klart. Det skulle bland annat kunna röra sig om flottbesök och militärövningar. På det sättet skulle det finnas en högre närvaro av NATO-styrkor i närområdet utifrån att de skulle behövas. Men för att göra det hela lite mer konkret, ser du de här besöken och övningsverksamheten som en form av säkerhetsgaranti? Jag ser det som en del i ett gemensamt ansvarstagande. Och det är klart att om vi kommer in i ett läge där vi ansöker om NATO-medlemskap, om det sker, då behövs det försäkringar. Och då ska man se den här typen av händelser och aktiviteter i det perspektivet. Och både Sverige och Finland kan räkna med tysk uppbackning oavsett beslut i NATO-frågan. Ja, det här så sa Tysklands förbundskansler Olaf Scholz när statsminister Magdalena Andersson och Finlands statsminister Sanna Marin idag besökte Berlin. Finland och Schweden är befreundade länder. Wenn sich diese beiden Länder entscheiden sollten, dass sie zur NATO-Allianz dazugehören wollen, dann können sie auf unsere Unterstützung rechnen und auch in der Zeit, bevor über eine solche in der NATO entschieden würde, immer auf die Unterstützung Deutschlands verlassen können. Ich bin sehr dankbar für die außergewöhnliche Gelegenheit, den Ministerpräsident Marin und ich erhalten haben, um Bundeskanzler Scholz Olaf und die Bundesregierung hier auf Schloss Meseberg zu treffen. Sverige och Finland kan lita på Tyskland även under perioden som kommer från det att en eventuell medlemskapsansökan har lämnats in fram tills dess att länderna då har blivit medlemmar, sa Scholz. Vad betyder detta för Sverige? Vilken är din bedömning? Det är naturligtvis ett viktigt besked och ökar naturligtvis den svenska handlingsfriheten. Så är det ju viktigt att vi fortsätter och gör färdigt den analys som nu pågår i Sveriges riksdag. Men det är klart att det här är en viktig input i de diskussionerna. Och beskedet från Socialdemokraterna är nu att partiets ställningstagare om NATO-medlemskap kan komma redan om 11 dagar. Socialdemokraterna kommer att avgöra NATO-frågan och först så var ju beskedet att ett beslut skulle komma i slutet av maj. Men nu så kan det alltså komma betydligt tidigare. Och vi har med oss då i Göteborg partisekreterare Tobias Baudin. Välkommen till Aktuellt. Tack så mycket. Vilket är skälet till att ni nu öppnar för att snabba på den här processen? Nej, men vi har egentligen inte öppnat upp för något annat ställningstagande, utan det är ju så att vi har en säkerhetspolitisk dialog nu i vår parti, framförallt med våra 26 partidistriktsstyrelser. Den avslutas den 12 maj, sen går vi in i vår beslutsprocess. Det är datum som vi har sagt, det är 24 maj, då sammanträder vår partistyrelse och de som äger den här frågan. Sen är det ju så att behöver vi ha ett till styrelsemöte, ett styrelsemöte som ligger tidigare, ja då är det fullt möjligt att vi kallar till ett sånt, men där är vi inte i dagsläget, utan nu är det fokus på de här säkerhetspolitiska dialogerna. Och vad är det som kommer att avgöra då om det blir ett sådant styrelsemöte tidigare? Det får vi se. Det handlar såklart om en tempofråga, en tidsparameter i det här. Och det är klart att allting förändras efter den 24 februari, Putins fruktansvärda krig mot Ukraina. Men det är klart att vi också följer processen och tempot i processen i Finland. Även om vi fattar vår beslut själv, så är såklart det som händer i Finland viktigt för oss och för vårt parti när vi ska ta vårt ställningstagande.
Just det där tempot då, som du är inne på, har ju blivit en debattfråga inom partiet. För några månader sedan så var ju då ett svenskt NATO-medlemskap helt uteslutet för Socialdemokraterna. Men nu så har redan då ministrar i regeringen, som Ardalan Shekarabi till exempel, sagt att han lutar åt ett ja. Och Karin Pettersson, som är kulturchef på oberoende socialdemokratiska Aftonbladet, hon kallar den här interna debatten som du pratar om som en, hon beskriver det som en skenprocess. Jag får det bestämda intrycket att beslutet redan är fattat på grunder som vi som medborgare faktiskt inte känner till. Och samtidigt har man en process, en slags skenprocess, där man bjuder in till olika samtal och låtsas att man hämtar in synpunkter från medborgarna. Det finns i min mening då en anledning till att, en potentiell anledning till att man måste gå så himla snabbt fram, i det närmaste agera i panik, som jag uppfattar att man gör nu. Och det är att Sverige skulle stå inför ett stort hot på kort sikt och att vi därför inte skulle ha tid med en längre process. Men det är ju i sådana fall någonting som inte har förts fram och vi som medborgare inte känner till. Det är inget som har förts fram av statsministern eller försvarsministern. Ja, Tobias Baudin, Karin Pettersson beskriver ju något som hon närmast beskriver då som hyckleri från er i partiledningen, och att det här redan är bestämt. Vilket är ditt svar till henne? Nej, att det absolut inte stämmer, utan allting förändras den 24 februari. Och det är klart att vi har diskuterat den här frågan löpande i vårt parti. Nu har vi formaliserat den här processen. Vi måste verkligen samla oss och sätta ner foten, vad vill vi framåt. Och det här kommer då landa på partistyrelsens bord. För att de ska kunna ha ett bra underlag för att fatta sitt beslut, så vill vi lyssna in samtliga 26 partidistrikt, men också erbjuda många medlemmar att vara med på möten, så de också får ställa frågor och göra sin röst hörd. Sen får vi se vad partistyrelsen gör. De kommer ju välja att säga att vi ska ha samma säkerhetspolitiska linje. Det kommer också bli ett beslut. Eftersom marken rör sig under våra fötter, så fattar vi det beslutet blir också ett beslut. Men det här är på riktigt. Det är en svår och komplicerad fråga. Det tycker jag, och det tycker väldigt många partimedlemmar. Och det är därför vi har den här dialogen just nu. Men de då i partiet som upplever att det här redan är bestämt, är ditt besked till dem att det kan fortfarande bli ett nej till en ansökan? Ja, absolut. Vi har inte fattat någon som helst beslut, utan vi har fattat beslutet att nu vill vi göra den här säkerhetspolitiska dialogen. Men det är klart att vi också gjort en bedömning. Vi kan inte dra det här i långbänk. Vi kan inte ha en alltför lång process, och det är av olika skäl. Såklart vad gör Putin härnäst, men också processen i Finland är viktig att väga in, och det är därför vi håller också ett ganska högt tempo. Och vi ligger ju också ganska nära Finland i den processen också, så det här är verkligen på riktigt, och det här, jag håller inte alls med om det. Det här är svåra frågor för vårt parti, men vi har hanterat svåra frågor förut, och jag hoppas verkligen, jag tror verkligen också att vi kommer göra det på ett bra sätt och samla oss och kommer att komma gå vidare framåt med ett beslut. Det enda skälet då som Karin Pettersson ser till det där höga tempot som du är inne på, det är om det skulle finnas ett direkt akut hot mot Sverige som då motiverar den här processen, den snabba processen. Finns det ett sånt akut hot mot Sverige? Det kan inte jag uttala mig om. Jag har inte den informationen, absolut inte. Och den informationen kanske Karin har, utan vi har andra grunder för detta. Det är ju bland annat processen i Finland, bland annat att kriget nu briserar. Vi har gjort bedömning att vi behöver hålla ett ganska högt tempo i den här frågan. Det är grunden för att varför vi vill ha den säkerhetspolitiska dialogen. Och vad då, om man då fokuserar på det nejet som Karin Pettersson då i alla fall vill hålla dörren öppen för, vad skulle kunna motivera ett sånt nej enligt dig? Ja, men det är ju precis det här vi vrider och vänder på. Vad innebär det om vi säger nej till NATO? Kan vi lita på stöd från andra då? Hur förändras det? Om man säger ja, vad innebär det? Vi får mycket frågor nu kring kärnvapen, måste vi ha det och så. Vilket är ditt svar då? Vad skulle kunna motivera ett nej fortfarande? Ja, men det är ju precis sådana saker vi vrider och vänder på. Det är därför vi också har väldigt duktiga personer också som kan de här frågorna på ett bra sätt, så att vi också får processa de här frågorna. Och det finns ju såklart mängder med fördelar och mängder med nackdelar också för både ett ja och nej. Och det är precis de där som vi har en väldigt aktiv dialog nu kring i vårt parti. Och vilka är då de där nackdelarna, eftersom den här processen fortfarande lever? Vilka nackdelar finns det fortfarande med en ansökan?
Ja, men det är klart att man måste väga in. Har vi ett hot på oss? Vad innebär det om vi kastar in i, lämnar in ansökan? Får vi ett större hot mot oss? Mot det måste ju ställas då. Vad händer om vi då väljer att stå utanför? Om Finland går med, vi ändrar landet i Norden. Vad innebär för oss? Och det här är verkligen komplicerade och svåra frågor. Och för mig är det inte så enkelt att reducera bara till ja och nej. Utan det här är svårt. Det är därför en dialogen. Därför kommer vi lyssna in alla våra 26 partidistrikt. Det ligger till grund sen för det partistyrelsebeslut som kommer att fattas den 24 maj eller någon annan gång. Just att reducera det till ja och nej, det är väl ändå det som det faktiskt till slut handlar om? Självklart är det slutändan det, men alla de här frågorna, det är ju inte enkla svar, och jag tror att ingen kommer säga exakt så här kommer det bli. Det är det som gör den här frågan så svår. Och sen det är klart att vårt fokus är vad är bäst för Sveriges säkerhet nu och i framtiden. Och vi kan ju ha ett fokus nu, men också tänka långsiktigt, vad innebär ett sådant ställningstagande, både ett ja och nej för Sverige. Då får vi se då vad ni kommer fram till. Tack så mycket, Tobias Baudin, partisekreterare för Socialdemokraterna, som alltså kommer att avgöra NATO-frågan för Sveriges räkning. Och då har du nya gäster, Nicke. Ja, precis. Ja, inget beslut är ju fattat, men mycket pekar ju mot att det faktiskt kan bli så att Sverige kommer söka om medlemskap i NATO, och det snart. Och det är ju i så fall ett av de största politiska besluten som har tagits på mycket lång tid i det här landet, och ett beslut som kommer påverka kommande generationer väldigt mycket. Och nu ska vi debattera detta med två ungdomsförbund. Reka Tolnai, Centerpartiets ungdomsförbunds ordförande, och Aida Badeli som är Grön ungdom ordförande. Välkomna bägge två. Tack. Jag tänkte innan vi pratar om argumenten för och emot NATO, så vill jag höra då vad ni tycker. Vi hörde här om takten, att det går så fort tycker en del. Vad tycker du om takten och hanteringen av frågan? Jo, men jag tycker att det går alldeles för fort. Som vi ser just nu så är ju Sverige på väg in i ett NATO-medlemskap. Det här kommer vara ett historiskt beslut som kommer påverka oss i 30-40 år framöver. Men för bara 3 månader sedan så hade vi en politisk majoritet mot ett NATO-medlemskap. Men nu ser vi att politiska partier ändrar åsikt från en stund till en annan. Och det är just det jag tycker är ansvarslöst. Vänsterpartiet vill ha en folkomröstning. Vill ni också det? Vi tycker att det skulle vara en väldigt bra del till att få fler människor att kunna få ta del av NATO-frågan och få säga sitt. Så vi tycker absolut att det är en bra väg framåt. Men jag förstår också att människor är rädda. Men jag tror att många som lyssnar på den här debatten just nu också vet att man inte fattar de bästa besluten när man faktiskt är rädd. Och därför så tycker jag att det krävs en längre diskussion och en bredare förankring bland det svenska folket. Det går för fort, det blir för dåligt förankrat. Reka Tolnai, vad säger du om det? Jag håller ju såklart inte med. Centerpartiet med andra partier har ju drivit den här frågan i flera års tid. Vi har varnat i flera års tid för det som vi ser nu. Hur ryska stridsplan kränker svensk luftrum. Hur vi ser propagandakampanjer gentemot Sverige. Hur senast för några dagar sedan bland annat Astrid Lindgren utmålades som en nazist för att påpeka att Sverige är på fel håll i Ryssland av rysk propaganda. Det här har vi varnat för i flera år. Det är att Socialdemokraterna med flera partier inte valt att lyssna. Nu ser vi konsekvenserna för det. Ett svenskt NATO-medlemskap är den bästa garantin för Sveriges säkerhet. För att se till att vi blir allierade med Norge och Danmark tillsammans med Finland. För att garantera att Norden som är säkert och är tillsammans mot då Ryssland. Mm. Innan vi pratar vidare om själva sakargumenten för och emot, så vill jag fråga dig, för att du tycker att argumenten mot inte har hört tillräckligt mycket i den här debatten. Och då vill jag fråga dig, för att vi har bjudit in språkrören i ditt parti flera gånger. De har inte kommit hit just för att diskutera NATO. De har valt att inte komma hit, och då undrar jag, vad tycker du om det? Det tycker jag såklart är tråkigt, men det är väl väldigt bra då att jag tackar ja till att kunna få vara med i den här debatten. Det jag tycker är problematiskt i NATO-debatten och försvarsdebatten just nu under de senaste månaderna, det är att man verkar tro att NATO är den enda lösningen till stabilitet och fred. Men du, får jag bara fråga, ska man tolka det som att ditt parti är på väg att svänga i den här frågan då och vilja gå med i NATO nu, eftersom inte de är ute på och debatterar den här frågan så mycket? Nej, Miljöpartiet är grundade ur fredsrörelsen, och fredsfrågan är en väldigt viktig grundpelare i Miljöpartiets politik. Så Miljöpartiet är för interna diskussioner, men vi står fast vid vårt motstånd mot NATO.
Okej, vi går vidare då till själva sakfrågan. Och Rekha Tonai, vilket är ditt viktigaste argument för att Sverige bör gå med? Sveriges säkerhet. Det är inte svårare än så. Vi ser idag att vi har en fantastisk försvarsmakt men som inte är stark nog för att kunna hantera de hoten som Ryssland eventuellt kan innebära. Vi behöver internationellt samarbete och där är NATO en avgörande roll. Genom ett NATO-medlemskap så kan vi få de försvarsgarantierna som vi idag inte får. Vi måste komma ihåg att Sverige är så pass nära ett NATO-medlemskap som man bara går att komma. Vi arbetar tillsammans med NATO, vi övar tillsammans med NATO, vi har utrustning som också NATO använder. Och Magdalena Andersson är ganska ofta på NATOs toppmöten. Vi gör allt vi kan just nu för att vara nära NATO. Men vi får inte de försvarsgarantierna som ett medlemskap innebär. Vad säger du om det där argumentet? Att vi är nästan med så att säga men har inte den där garantin om att få hjälp? Det stämmer ju att Sverige under de senaste åren har närmat sig NATO genom att stärka försvaret där bland annat Socialdemokraterna och Miljöpartiet har varit drivande. Men den största skillnaden mellan nu och om att vi skulle gå med i NATO är ju att vi skulle gå med i en kärnvapenallians. Vi Grön Ungdom, vi är starkt kritiska till NATO eftersom att deras främsta syfte, det är ju att skrämma sina motståndare med kärnvapen. Vi alla vet att kärnvapen, det är det farligaste som finns. Och vi har också svenska befolkningen bakom oss, för svenska befolkningen vill inte se kärnvapen. Vad säger du om det? För det är ju många som säger just det där. Hur kan vi vara en röst mot upprustning och mot kärnvapen om vi samtidigt skyddas av ett kärnvapenparaply av NATO? NATO är en försvarsallians. Den bygger på att länderna som är med där ska försvaras tillsammans. Genom att vi är med i NATO så kommer vi också få en röst vid förhandlingsbordet. För Centerpartiet och CFU är helt med om att kärnvapen är en fruktansvärd vapen och vi ska se till att kärnvapen nedrustas. Genom ett medlemskap så kan vi ha möjlighet att förhandla. Vi får helt plötsligt en röst som vi inte idag har genom att så du vill nedrusta via NATO så exakt, att säga? Exakt. Genom att kunna vara med, genom att sitta vid förhandlingsbordet så får Sverige en unik position tillsammans då med Finland, Norge och Danmark för att vara den här rösten för nedrustning av kärnvapen samtidigt som att vi får de skydd och de garantierna som ett NATO-medlemskap innebär som vi idag står utan. Jag vill fråga dig, det är ju många som menar att om Finland nu går med då är det i princip så att Sverige måste gå med för att vi står så nära Finland i vårt säkerhetspolitiska samarbete. Vår position i Östersjön gör att vi i så fall behöver gå med. Hur ser du på det? Tycker du att det vore möjligt att Finland går med men inte Sverige? Ja, det tycker jag. Vi är två självständiga länder som ska fatta beslut utifrån våra länders olika intressen. Vad Finland väljer att göra, det är upp till dem. Det vi ser i Sverige just nu, det är ju att vi har samarbeten med andra NATO-länder, till exempel som USA, Storbritannien och Tyskland. Så det funkar att ha bilaterala avtal med NATO-länder utan att ingå i en kärnvapenallians. Vi kan fortsätta som idag med olika bilaterala avtal med NATO-länder. Vad säger du om det? Det kan vi inte. För problemet idag är att vi inte har den sista garantin som ett NATO-medlemskap innebär. Sverige står just nu och gör allt vi kan i vår makt för att ta ställning mot Ryssland. Vi skickar vapen till Ukraina, vi stöttar Ukraina, vi fördömer Ryssland. Vi arbetar tillsammans med NATO, vi är med på NATOs toppmöten. Men om Ryssland faktiskt hade attackerat oss så hade inte vi fått skydd. För det kräver ett fullvärdigt NATO-medlemskap. Jag vill inte stå där Sverige kan riskera att utsättas för ett ryskt attack utan att kunna säga att jag vet att jag kommer få skydd. Jag vill ha den garantin och det är enbart ett NATO-medlemskap som kan garantera det. Men utifrån ett historiskt perspektiv så är det ju inte vapen som har skapat fred. Det som har skapat fred, det är diplomati, det är nedrustning och förebyggande arbete. Och det är det vi ska fokusera på. Inte att arbeta för ännu mer upprustning. Vi går mot en allt mer orolig tid och värld. Och då måste vi också satsa på det förebyggande. Det handlar om att stärka biståndet som Socialdemokraterna nu just nu skär ner på. Det är det sämsta man kan göra om vi vill skapa en stabil värld. En kort sista fråga. Hur kommer det gå då? Kommer Sverige gå med eller inte? Tyvärr, antagligen. Och vad säger du? Väldigt välkommet att Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna äntligen ser det.